Alltså ska det vara? Kallar vi skär. Ja. Idag där. Nej. Nej. Jenny. Kom hit. Fort som fan. Jenny. Det är viktigt. Jenny. Jenny, kom hit fort, det är asviktigt. Smile, you're on candy camera. Fy fan. Så ja. Smile to the camera. Kan man bli så rädd som man ramlar?